Tjena alla, det är Ambus här igen och välkomna till Happy Wheels igen. Det här var ett tag som jag spelade in nu, så det blir kul. Anledningen till att jag inte har spelat in det här på ett tag, det är för att av någon anledning så har jag inte kunnat spela in min webbläsare med de programmen jag har velat. Så det blev som det blev. Men nu kör vi i alla fall. Escape of the real thing. How fast can you escape the ball? Tough replays go on the next level. It's challenging. Thanks, the real thing. Okej. Okay. Oh shit, vad är det här? Ska man på något... Oh shit. What the fuck? Oh my god. Oh my god. Vad är poängen med det här? Aha, det är hur snabbt man kan... Okej. Vi testar igen då. Om vi bara rullar ut här. Borde kunna rulla. Borde kunna rulla. Ut! Det är nära. Det är riktigt nära alltså. Okej. Du bara kan... Borde kunna falla i hålet på något sätt. Typ så här typ. Så nära. Så nära. Oj, oj, oj. Yes. Nej, men jag måste klara det ganska snabbt med, tror jag. Okej, jag hamnade på... God awful. Okej. What the fuck? What is happening to you? Oj, shit. Det var inte så bra. Det var han inte så jättebra där. Kan testa. Ja, så här kanske. Nej. Absolut inte. Och vi testar att rulla i nu då. Nej, det går inte ju. Man måste trilla i bara lite så här från toppen typ. Så här typ. Fast inte kanske så där alls. Så vi kan... Vad hamnade jag på nu då? 623. Jag hamnade alltså på... Gulli. Godly till och med. Goodly. Ja. Det är väl bra med det. Happy Bogleword av Supersonic 444. Hey guys, this is a long Pogle level. Hope you like it. Rate or save videos if you want. Enjoy and have fun. Thanks for playing. P.S. Tabaskus is awesome. Sex swamp is awesome. welcome to Pogle World. This is happy place. This is happy place for every Pogo. Pogo Park. Läskigt att den här pilen ska röra sig. Så här fan Pogo. Will I come over, JP? I don't know. I can try out. Yes. Står det? Jäklar. 107. What the heck? Båda benen. Hur kan båda benen åka av samtidigt? Ja. Det står 170 meter, och det betyder 170 meter, eller vad det betyder 170 centimeter, eller... Oj! What the fuck? What is happening? How could I die of that? Men seriöst, hur kunde huvudet åka av? Maybe we will never know. Maybe we will know. I don't know. Okej. Okay. Oh shit, så himla bra! Så himla bra jag är. Nej, inte tillbaka, tack. Jag kan åka över nästa istället, kanske är lite bättre kanske, sådär. Typ så någonting, och en gång till där kanske. Wow. Butt jump, eller butt landing, snarare. Inte åt det hållet kanske. Okej, okay. Det här går ju bra ju. Och över great man, över great har jag. Där, så någonting. Så himla snyggt. Och pro kan jag komma över med kanske. Om jag är pro kanske. Yes. Perfect. Och shit, vad höga de är nu. Jag är hög. men faktiskt. Nej. Kanske inte direkt nu kanske. Men. Jag ska bli hög. Nej. Inte ikväll. Okej. Okay. Men snälla. Bara en sista nu. Inte åt det hållet kanske. Men bra försök hörru. Kanske över där kanske. Så. Oh shit. Skämtar du eller? Nej. Det här gillar inte jag. Det här är inte kul. Det här är absolut inte kul. Shit. Du kan klara det. Bara sträck på dig. Inte sträck på det, men kanske... Nej! Fel håll. Måste ta det ut ur den där saken.
Och så tar du ut den där saken. Shit, det här är inte bra. Det här är inte bra. Det här var inte kul. Oh shit, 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 shit. Oh my shit, oh my shit. Oh my shit, what the fuck. Oh, oh, nej. Åh, herregud. Åh, snälla man. What the fuck. Ja, inte den igen helst. Om jag får välja. Obstacle course of soft ice. Another obstacle course in red and blue. With four different finish lines. Try to find them all. Okej. Okay. Kan köra med... med helikopterkullen kanske. Fast den är helt okontrollerbar, men ändå. Fast den är inte helt okontrollerbar. Fast du, det här var ju en... Den här kanske man skulle ha cykel på. Kanske var lite rolig kanske. Jag vet inte. Okej, nu kör vi. Rain red and blue. Yes, it is. Oh, jäkla. Förlåt, min son. Du fick en liten åktur där, kan man ju säga. Oh, jäkla. Wow. Se upp. Oh, inte sån här skit. Jag hatar sån här skit. Jag hatar sån här skit. Man måste ha lite sats för sån här. Annars går det inte. Alltså. Och inte sån. Du har sats nu, pojk. Fast han är inte pojk. Nej, skämtar du eller? Mitt i huvudet också. Ah, ja. Let's try one once again. Då började du dö den här gången, men det gjorde han i alla fall. I hate him. Fast han dör varje gång. Det hade varit kul om man inte gjorde det, kanske. Oh shit, shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Okej. Okay. Och svärdet med. Så himla pro. Så himla pro. Så över den med. Eller över den. Under den snarare. Ja, men shit. Oh shit, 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 shit. Oh my god, oh my god, oh my god. Vad är det här nu då? Okej. Okay. Jag trodde att det var någonting i den stilen, men jag fattar inte riktigt det. Så, det blir bra. Vi kan ju ta bort musen kanske. Den vill vi kanske inte ha där. Ha! Everyone else. Helikopter med. Jag kunde vara helikopter med alltså. Okej. Okay. Wow. What the fuck? Går det bra det här? Ja, titta, jag vann. You won. Yeehaw. Vem fick det som säger så nu? We won. Yeehaw. Shit, den fick en sån här nostalgikick här, jag vet inte. Jag har hört det förut alltså. Hungry, oh, born to kill you. Don't move at the beginning. Okej. Okay. Ska vi se vad det här är för någonting. Jag är inte sugen på Don't Move nu egentligen, men... What the fuck? Vad händer här nu? Är det här... Okej, okay. det här är någon typ av... okej. Okay. Så mycket coolt. Oh shit, jäklar, vänta. Jag ska nog inte röra mig kanske. Det är ganska coolt ändå. Det här måste jag se. Okej, okay, okej. Okay. Han äter mig. Jag är inuti en mun. Jag måste fly. Och kanske andra hållet, inte det hållet. Påminner lite om Hitta Nemo på något sätt, jag vet inte. Hitta Nemo och det här med valen. What? Lite brutalt kanske, men ja. Herregud, vem har så där i magen? Ja, jag har ju det kan vi säga. Men... Alltså shit, alltså herregud. Ja, men herregud. This is disgusting. Why? Ja, jag bara sitter här och väntar då. Svärd till och med. Okej. Okay. Alltså va? Vad är det här? Vad kommer vi till nu då? Till den här bajsharmen eller vad? Så det var kul att få se en utzoomad bild av den här banan, typ. Bara få se hur den ser ut hela. Den ser ut som en människa, liksom. Hur fort det är ju. Vad är det? Satt fast en mage på den där. Åh, herregud. Ja, nu kommer bajstalmen här, jag lovar. Vad är det här? Ja, men herregud. Och så är det stopp här bara för det, va? Ja, man måste sätta sig på toan först, fattar man väl. Kanske den öppnas inte, eller? Nu kommer det alltså. Nu kommer det.
Ja, men herregud. Ja, men är det stopp nu? Förstoppning till och med. Ja, men okej. Okay. Ja, men okej. Okay. Jag vill inte säga mer. Superman killing Justin Bieber. 8 Game Freak. 8. You are a Super Subway guy. Super Subway guy. Gud, jag var synd på Subway bara för det. Rate 5 kill Jamie. Rate 4 if kills you. Have fun. Skulle jag ta den där kanske? Eller inte? Jag vet inte. Ah, jag ska nog kanske... Oh shit, shit, shit. Kan jag få dig? Kan jag komma till dig? Det vet jag inte. Om du kommer till mig först kanske vi kan göra upp. Okej. Okay. Men vad ska jag göra? Ah, oh, jag ska ta tag i den då eller? Aha, okej. Okay, vänta. Jag ska nog få tag i dig, pojk. Ah, men shit. Kom hit! Kom hit tillbaka. Håll ut. Oh, yes, jag fick han! Haha. Hur dödade man då? Det kan man undra. Man ska typ ta den här minan eller hur funkar det? Jag stannat hörru. Jag fick hans fot. Åh herregud. Åh shit. Kan jag få resten att vara med kanske? Åh shit, jag har hans huvud. Shit. Så himla bra. Hans huvud hänger fortfarande där. Men herregud, vad brutalt det här är. Shit, jag kan inte spela det här. Sword throwing. Det är kul. Det här är lite så här klassiskt. Det kan vi behöva nu efter det där skit. Okej. Okay. Så bra. 2 kärringar på en gång blev det inte kanske. Men en gubbe och kärring på en gång. Nej, inte alls det. Okej. Men ja, jultomte till och med. Så bra. Det här går ju fint ju. Vad är en kvar nu? Det är så himla enkel sword throw det här va. Herregud. Men det flyger runt kroppsdelar överallt. Men det... Shit, jag har tomterygg på ryggen. Jäklar. Tomte jetpack. Så coolt. What? Vad händer? Bort. Vad händer? Blue Rope Swing Pro. Mikael. Mikael 2000. This is my first level. It's a blue rope swing. Only for pros due to you'll need more than 10 minutes to do it. Hope you enjoy. More than 10 minutes? What the fuck? I don't know about that. Can I make such a big levels? I don't know. Men säg att den ska fastna i laddningen nu. Det är, nej, tack och lov. Herregud. Hur länge ska den här hålla på? Egentligen. Inte så kanske. Kanske inte så man ska göra. Åh, oh, shit. Bra. Åh, oh, nej. Så ska jag inte göra. Du måste bara slappna av. Slappna av, mannen. Flyg som en fågel. Jag vet att du kan det. Yes. Åh, så himla. Åh, så nej. Inte idag, tack. Inte. Åh, så himla pro jag är. Typ. Åh, shit. Åh, shit. Fel håll du. Fel håll. Shit. What the fuck? Oh my god. Jag hatar sådana där det står åt vilket håll man ska åka åt. Jag lyckas aldrig hamna åt ett håll. Men vad ska jag göra? Ska jag ner där? Jaha. Jag kan inte greppa om någonting. Nu kan jag det. Oh shit. Det är inte bra att göra en rope swing om man bara har en arm alltså. Det är aldrig bra. Det har jag lärt mig i mina dagar. Mina dagar. Men släpp. Släpp den. Ja men herregud. Släpp din segway. Ja men shit. Han sitter ju fast. Men du. Skärp dig nu. Så tack. What? Yes. Okej. Det går bra det här. Åh, shit, inte den här igen. Jag gillar inte den här. Okej. Åh, det är 12 till och med. Så himla coolt. What? Ja, jag ska bara greppa. Just det. Det här går ju bra. Det här går ju prima bra. Nej. Okej, nu kör vi. Sista försöket. Näst sista försök menar jag. Jag menar näst sista försök. Kan jag få komma på första steget kanske? Där, så någonting. Typ, ungefär. Eller, inte kanske, nej. Men det här är skitsvårt. Ja, men snälla.
Och bara rakt här kanske. Så, nu. Nu. Nu, nej. Jag, what the heck. Så skulle jag inte göra egentligen. Jag vet inte om ni, nej, det, nej, ni såg nog inte det, förstår ni. Hockar typ hela Windows-menyn. Men eftersom det här programmet bara spelar in webbläsare, så tror jag inte det är möjligt. Shit, nu lägger jag det till så jag nästan fick spadar. Ta bara tag så, tack så mycket. Tack så himla mycket. Okej. Kan nästan göra det enklare in real life nästan. Känns nästan så alltså. Wow! Måste vi vara försiktiga här? Inte så. Okej, så. Fel håll, fel håll. Det är fel håll. Du ligger åt fel håll, unge man. Okej, det gör inte så mycket. Nej, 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 nej. Nej, nej, det här är inte kul. Det här är inte kul. Huvudet ska inte sitta där egentligen. Det där kan inte vara bra. Men det snälla någon. Hur lyckas han? Ja, men herregud. Bara studsa här fram och tillbaks. Så funkar det nog till slut. Ja, men. Det kanske tar 10 minuter att klara den här. Jag vet inte. Well, det var inte meningen. Så någonting. Nu så. Så, nu. Tack, och sen är det här och så på den. Oh, wow. Inte så kanske, men ja. Wow. Oh, wow. Oh. Nej, jag skiter där. Jag orkar inte köra den i alla fall. Nej, men jag ska klara den, herregud, jag vill. Snälla, ett sista försök. Det här blir sista långa försöket jag gör nu. Inte så kanske. Alltså, jag blir så arg på såna banor. Happy Wheels ska vara ett enkelt spel. Nej, det kanske det inte ska, men jag vet inte. Happy Wheels ska vara många spel i ett, kanske. Kör nu, snälla. Bara klara det här. Yes, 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 yes. Åh, oh, oh, tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Åh, oh, sådär. Och så åker du. Det här blir perfekt, alltså. Nej, nej, nej. Det här lever inte. Ulle. Ulle. Alltså. Jag skämtar inte, vad är det här? Well. Well. Det här är någonting. Nu så. Nu. Ja, nu blir jag störd på det här. Tror jag, nästan. Att jag blir alltså. Och så upp och ner. Och så upp och ner, där precis. Åh, oh, nej, jag höll den och så släppte jag. För jag trodde jag inte klarade. Melodifestivalfinalen var nyss på tv, så jag har haft sån här helt spade hela dagen nu. Nej, men, nej, det har jag faktiskt inte. Men ja, vad tycker ni egentligen om vilka som gick vidare? Helt ärligt så bryr jag mig inte så mycket. För jag var mest där för att vara sällskaplig med familjen. Men... Varför snackar jag om det egentligen? Jag är så trött. Ni kanske ser mitt rum, det är helt kolsvart. Och det är för att det är natt faktiskt. Ja, herregud. Och så ner där. Nej. Kom igen nu. Jag vill inte dö så här. Åh. Oh, fastän att jag gjort det ganska många gånger. Det är så mycket. Så. Nu klarar vi det här. Vi gör det här tillsammans. För sonen. För anden, för den heliga guden, vad heter det? Oh shit, nej. Du kan fortfarande klara det här. Du har en arm. Det är inte bra att ha en arm. Men snälla. Nej, jag orkar inte. Just den banan har jag ingen lust att köra med. Bicycle Ram 5. Då antar jag att vi ska ha cykeln då. Slow. What the heck? What am I supposed to do? Oh my god. Oh my god. Oh shit. What? Ah! Vad är det här? Oj. Det är bra att cykla. What the fuck? What the heck? Åh, herregud. Såg ni det eller? What the heck? Ja, men snälla. Jaha, jag ska inte ner dit. Jag vet inte, ibland känns det lite dum. Okej, okay, där. Kan det inte vara en rak, inte rak alls, men en... Åh, oh, shit, det här är inte bra. Jag lever. Hur kan jag leva? Slow.
fuck that. Nu kör vi. Upp. Och så en volt här. Och så en bakåtvolt på det hela med. Ha! Dubbelvolt. Oh shit. Det var in... Benen fortsatte köra. Ah, herregud. Med mus. Skit. Okej. Det går bra, det går bra. Måste jag dubbelvolta varje gång. Nej, inte dit skulle vi inte. Wow. Herregud. Kom igen. Okej, okay, då. Tappade sonen där. What the fuck? Oh my god. What the heck? Oh my god, oh my god. Men såg ni det? Såg ni benet? Herregud, varför har han så konstiga ställningar med sin kropp? Det är inte bra alls. Det där med benet kan inte vara bra alls. Oh shit, nej! Jag måste avsluta videon nu. Men jag får tacka för att jag tittat. Glöm inte att gilla videon. Och kommentera. Jag vill inte sluta så här. Jag orkar inte alltså. Jag ska klara den. Det här blir sista försöket. Nu kör vi här. Nu är vi seriösa här. Nu kör vi. Det här är liksom, om jag inte klarar det så dör jag. Vi säger så. Nu blir det allvarligt. Oj, gud vad allvarligt det blev nu alltså. Shit, nu. Oj, shit, jag dör inte. Jag lever fortfarande, men armarna är ju väck kan man ju säga. Med enkla ord. Som kanske inte är så enkla i era öron, men i alla fall mina öron. Sluta! Oh, du ska inte göra en front här flippe där. Det börjar inte bra, förstår du? Shit, vad han blöder. Jäklar vad han blöder. Shit, ja. Men jag får tacka för att ni tittat igen. Vi syns i nästa del som blir del 17. Så glöm inte att gilla videon som sagt. Och glöm inte att kommentera heller. Så hej då. We'll be right back.